Hej hej och välkomna till Goat Simulator. Vi kör co-op, jag och Kim. Kim är på höger sida och jag är på vänster sida. Ja, du har poäng och jag har inga poäng. Ja, just det, jag har krockat in i saker. Ja, vi är lite sjuka. Bara lite. Ja. Så det kan vara lite sådär, men ja. Det här har vi sett fram emot. Och du är så söt med din tunga som tänker, kan jag slicka på dig? Okay. Nej, men jag då? Come here, you! Ta mig någonstans. Ta mig till din bästa romantiska plats nu. Okej. Okay. Där. Aj. Men vad har de gjort här? Men det... Här kan vi skapa romantik. Ja, här ja. Då gör vi det. You trade me like a real goat. Du kör ju med handkontroll och jag kör ju mus till tangentbord. Det är lite mer pro alltså, lite svårare. Här ska de in på nattklubb. Kan man gå in på nattklubben? Det är romantiskt, vart är det någonstans där? Nej, det gick inte. Ja, men jo. Vi kan gå på dejt någon annanstans. Det här är en ny karta förresten som inte fanns med i förra. Dra vi här. Det här går bra. Nej, det går bra. Om jag trycker på F så hamnar vi i slow motion läge. Åh, oh, vacker. Åh, oh, yeah. Du ska slänga in den där snubben. Tack. Åh, jävlar. Alltså. Men gud, jag kan ju inte det här. Nu, och så. Inte. Nej, det är den jag. Åh, oh, gud vad dum. Nu. Vad fick du för boost? Nej, jag vet inte. Jag sprang. Åh, oh, här är stranden. Ja, oh, det är romantiskt. Hopp. Så här ska man göra. Vart är du? Nej, jag sprang upp. Där var du, hoppar jag. Vad händer? Vart ska du med mig? Vi ska upp på stranden. Så jävla ont i bena. Du kunde hoppa. Så. Ja. Varsågod. Jaha, ska jag ta dig eller? Ja. Oh. Nej, du kör båten! Ja, men Jesus, gör jag. Tror jag inte. Nej! Man kan hoppa på vattnet. Ja, som att man är en liten delfin. Sen vad vacker jag är. Vart tar min båt vägen? Vi sökte biljett till en, liksom en helvete. Du är verkligen som en delfin. Ja. Åh, var är det någonstans? Där! Ligger man? Men om man slickar kanske? Ja. Åh, en sån där trofé, den är min. Yeah, jag fick den också till den. Jaha, vad bra. Vad handlar det? Jag vet faktiskt inte vad man gör med troféerna. Karusell, älskling. Oh my god. Stupid human. We must go to the carousels. Du menar hoppa som delfiner. Vi tar varsin. Nej. Vägen, au! Så jag ställer mig i kön och väntar. Ja, jag med. Jag sticker dig på putten. Jag gör det. Det är våran karusell. Nej, ska vi åka? Oj. Hur lyckas man med det? Jag vill också slicka i karusell. Men, stå mig i kön. Det är ju ingen som sitter i. Oj. Hoppar! Jag hoppar på ett huvud! Nej, det är så här. Jag hoppar ändå. Goat rider. Jag har en människa som rider för mig nu. Så jävla dålig. Men jag vill inte ha en människa. Jag skulle vilja köpa en giraff. Jag är ute på min date här. Jag ska köpa en giraff. Hallå grabbar, hur är läget? Jag rider på en get här. Självmord! Ska vi starta om utan människor? Respawn har vi där. Nej, det var fortfarande med gummi. Restart! Ja. Är det typ en... Ja, det är en rollercoaster. Hoppas man kan åka med det, annars blir jag sur. Söver. Här kan man åka. Nej, jag har nog hoppat ner! Det gör ingenting. Vi här följer efter mig. Var är det någonstans? Jag är i vattnet. Men, där ser jag en gethoppa. Det var dit jag ville gå. Jag vill se vad det var här. Mm. Jag har vatten ur spanomslag och folk ligger här. Mm.
Jag räddar dig. Jag ska åka ruskan här. Jag måste klia mig. Varför? Han sparkar på mig. Nej. Jag är ett djur. Man får inte sparka på djur. Seriöst, de som är dumma mot djur, de är fan. Nej, de borde låsas in. Ja, som de här. Ja, hon sparkar på mig. Mm, det är inte bra. Nej. Hoppborg! Oj. En hoppborg den här gången. Ja, vad gullig! Jag kan se er. Jag kan se kompisar ifrån David. Jaså? Kan vi inte släppa ut dem? Men att jag... Det är jag! Men det här är ju jag. Ja, jag tycker vi tar våra dejter på en klassik. Oj, klass. Nej. Oj. Ja, på en klassisk rundtur. Ja. Men kom, min tunga är jättelång. Min med, han vill inte följa med. Nej, vi får spöra på för att sen slicka. Så, knocka, precis som man gjorde på stenåldern. Innan man fick en tjej. Ja. Han knockar henne och hon bara, vilken riktig kille. Alltså. Nej, min vill inte. Jag fan, jag får... Nej, jag sprang in i det vattnet igen. Nu är det. Men kan man... Det fattas vagn här ska jag säga. Där kommer vagnen! Personalen! Oh my god! Kan man åka den här? Va? Trängde inte före. Nu slickar jag den så att nu sitter jag fast. Jag med. Är du rädd David? Klammen upp i luften! Oh jävlar! Nej! Nej! Kim! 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 Nej! Jag åkte av! Kim! Kim! Have a funny ride! Jag var en läskig åk! Jag klarar inte av det mer. Är du på ner? Jag ser när du kommer här. Nej. Ow! Ta emot dig! Jag såg det i alla fall. Never look a goat in the eye. Slicka på den. Men inte fastna! Men båda två! Vad händer? Vad händer med benet? Jag tar den här istället. Ligger han med huvudet? Han vill... Han klappar mig samtidigt! Du är död! Jag har inte det. Vad händer? Jag vet inte, men det är underbart. Stå still igen. Jag tänkte ifall han flög upp i luften. Slow motion och släpp. Han har kissat ner sig. Nej. Ja, man kan få. Åh, oh, jag vill ha chips. Det ser jättegott ut. Vilket jävla kaos det är på... Jag förstår inte vad det är för fel på folk. David vill ha chips. Åh, vad gott! Vi lever i våra egen... vår egen kärleksvärld. Kan vi fälla folk för chipset nu? Men, där! La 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 la! Chips! Jag vill hoppa upp på den här bilen. Jaha. Det känns bra. Men vad fan? Men du stod ju bara på den. Nej! Men är du typ... Men alla dör. Sprängde jag alla bilar? Det var ju bra. Där då! Nej, jag trodde du skulle landa på bilen. Är det någon speciell taktik där eller? Jag tror att man bara ska SA. Där! SA. Ja, så ska man hålla balansen där ja. Mm. Akta dig Kim! Nej! Jag har blivit spöke. Jag skulle vilja slicka på helikoptern där uppe. Ja, men det är frågan vart man kan få tag på dem. Man måste studsa på en studsmatta kanske. Kan man komma upp i det här huset så var det ju awesome. Han förstör hans jobb. Han applåderar. Ja, det tyckte han var kul. Igen! Jag ska sparka in det här då. Titta. Oj jävlar, flög upp. Åh, där, titta, kom. Ta med mina chips. Hiss. Ta med mina chips. Nej. Men hissen, jag måste ha chipsen. Hörru. Ja, fan.
Nej, nu står det grejer i vägen. Nej, så här. Inga chips. Nej. Det är Victor och Helga. Nej, nu åker vi ner. Vad gör vi? Yes. Party floor! Oh. Jävlar, alla dansar! Oh, jag råkade. Vad är meningen? Det här var ju sjukt. Det var man. Åh! Oh, nej! Nej! Jag har raket på mig! Hej då, Kim! Hej då! Hej då! Vårt sitt håll. Men om man är där uppe, då borde man ju kunna... Aj. Ja, goat again. Jag skulle vilja att att de förde in lite hattar och så här. Vadå? Kan du inte ta dem här inne? Nej, man kan ju inte röra dem. Jag tycker om när man trycker in ansikten liksom mot... Jag är så bäst ensam. Oh! Jag flög igenom hissen! Nej! Akta på den fort! Eller vänta, kanske... Nej, jag kommer inte ut! I make out with the wall. Ja, men jag kommer snart. Eller är det fel håll? Kan jag respawna här? Åh! Oh! Där! Jaha, är jag redan framme eller? Starta race? Ja, visst, eller? Nej, jag vill inte starta race. Men hur går det för mig egentligen? Var är jag någonstans? Nej, älskling! Vad gör du? Jag lägger mig här. Vad gör du med mig? Vad fyr på. Det är bara att dra på största. Det är den där då. Mus. Techno. Woo! Är det Deadmouse? Ja, Deadmouse heter det. Ja, det är han som har part det här, ja. Ja. Jag vill vara med här. Oh my god! Dead goat! Ja, men. Nej, jag dödade. Förlåt. Jag vill också. Dead goat. Dead goat. Ja, verkligen. Superparty. Jag har fastnat. Nej. Älskling, jag har fastnat i marken. Jag kan. Älskling, jag har fastnat. Var är jag? Springer jag på dig? Jag ligger under marken. Oh, nej. Ja. Hej, jag är här igen. Nej. Jag får respawna. Så! Men jättetjock! Ja, men fy fan. Hur ska jag kunna leva med det här? Rulla in en boll och låt den rulla. Han kan inte ens rulla, han är så tjock. Han är så tjock. De mardrömmar. Yeah! Woo! Cool. Nej. Där kommer du igen, ja. Nej. Rulla. Nu vill jag att vi ska upptäcka något speciellt. Det måste finnas någon sån här jävels eller någonting koppling. Vi gjorde det i andra. Ja. Ja, där kom det en get som fick spasmer. Han brinner. Hej då! Vi ses på månen. Kom, han är i vattnet. Nej. Jo. Nej. Han är på tak. Fina tavlor. Jag älskar verkligen att ni sitter och äter middag samtidigt här nere. Den här fången. Här. Titta, jag ni äter ju melon. Det är precis vad jätter äter. Och här, melon. Och så ligger det kött här. Men du, vad söta. Jag har gått och lagt mig. Jag ska komma med en liten matbit till dig. Åh, vad snällt. Jag som är så sjuk nu. Ja. Jo! Jag ser någonting som rör sig där borta. Oj. Jag ser en gedröv. Jag ska ge dig lite juice istället. Där är den länge. Hej! Hej, älskling! Hej, har du juice till mig? Ja, tänk att jag har det. Jag menar här. Är det jäst juice, eller? Ja, okej, bara undra. Nej. Mycket vacker bild. Ja. Ståtligt. Jag vet inte ens vart du är. Inte typ samma backe. Jo, där är du. Jag tror jag ramlade på min burk. Här, ta pengar. Jag tycker synd om dig. Vad händer där? Jag vet inte. Varsågod, ta pengarna. Varför väger pengarna 100 ton? Vi kan prova att hoppa ner eller rulla ner här. Vad ska jag göra? Men...
Han vill inte nu. Akta bil! Vi gör det på vår... Jag gjorde det länge. Åh, kolla! En backe med kärnkraftsverksgrejer. Vi måste gå upp här. Jaså? Jag kan hoppa in i den. Där, ja, precis. Snurrar den. Nu! Nice! Fan, vad snyggt. Vad fan gör... Hjälp. Shit, vad är det där? Ah, men nej! Vart hamnar du? Nej! Jag orkar inte. Du hamnar hur långt bort som helst. Du. Nästan på en balkong. Ja. Oj. Där kallar jag mörka krafter. Där var verkligen mörka krafter. Ska jag vänta på dig? Jag funderar på vart du är ens. Det går, är någonting där. Det står jätteöverallt nu! Men vafan? Ja! Ska du splasha? Nej, det var jättetråkigt. Han sitter ju i pappgrajan. Ja. Du, skaffa en get, du blir mycket gladare av. Han satt ju plaska med... Han är död. Han dog, tror jag. David, vi måste gå ifrån, annars blir jag hittar oj. Polisen och så blir han klar för mord. Han flyter med skon upp där, va? Ja. Det ser jätteläskigt ut. Ser du själv? Oh! Är det där liksom? Nej! Dödan! Det är en djurkyrkogård här, det står pett överallt. Kom igen då! Jag hittar inte ens ut. Han är jätteäcklig, jag tror hans huvud sitter kvar där borta. Alltså, där är inte det där skinnet till den där jävelskoten, goten, geten, som de bara typ... Mycket möjligt. Titta här då, vad heter det? Det är ju Minecraft glowstone, va? Ja, men nej. Builder goat unlocked. Nu kan vi bygga Minecraft. Jag bygger ett hus till oss. Ja, gör det, så kan vi bo här. Kan du byta block på något sätt? Hitta en säng. Bra. Jättebra. Ja, då bor vi här då. Ja. David. Ja. Det är Minecraft nu. Det är första gången när man har byggt huset i Minecraft. Ja, nu kommer det skelett och skit snart. Ja, David. Ja. Du måste kolla så att det är fritt fram. Okej. Okay. Nej, det står någon där ute. Nej! Jag ser inte, jag har huvudet helt Hans. Jag ser min egen stjärt. Kan vi inte... Nej, det kan vi inte. Nej! Ja, det kanske får räcka där. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon, så... Ja. Hörs vi en annan gång. Får du gå till din lilla stuga där igen. Hej då! Hej då!